domedagsmat. Vi kommer alldeles strax att smaka av detta. Mörka nu ska jag bara säga så här. Att igår i Femlingen hade vi en bild på en katt. Katt? Du ska bli alltid orolig när sånt där händer. Vad är det som håller på att hända med mig då? En katt. Ja. Det kan vi väl reprisera eller något sen. Då kanske kan ni garva åt mig imorgon eller något. Igår i Femlingen så hade vi en bild på en katt som...